Många säger Bordeaux, men den som älskar finess säger Bourgogne. Det är vindistriktet med de snabba, slanka vinerna till ganska hög prislapp. Det tredje loppet, Prix de Bourgogne, är ett sprinterlopp över 2100 meter där de stora kanonerna brukar komma ut och dansa barfota i ett försök att få lite fart under hovarna igen efter en lång vinter i en riktig utblåsare. En del svenska och norska hästar har vunnit loppet, men tittar vi i segerrullorna så hittar vi idel ädelader som Ready Cash, FaceTime Bourbon och Bold Eagle. Och vi vet ju aldrig hur det har gått för dem den sista helgen i januari. Och inte bara en gång. Programmet presenteras av ATG och Yesbox. Varmt välkomna säger vi till ett nytt Äntligen Frankrike som tar sikte mot storloppen nere på Vincennes på nyårsafton. Ett lopp som vi verkligen ser fram emot, inte minst med tanke på de fina lopp vi fick på julafton. De imponerande Joshua Tree och Idaude Tillard. Verkligen, det var häftigt att se två sådana otroliga hästar. Jag kan nästan lova att en av dem åtminstone kommer vinna Prix d'Amérique någon gång. Mm. Om vi bryter ner det då, Idaude Tillard och den prestationen vi fick där. Nej, men det är häftigt att se honom. Han är ju verkligen redo. Han har ju liksom alla egenskaper nu. Styrkan, snabbheten, psyket. Alltså, det kanske han har haft länge. Men han är ju verkligen i den åldern nu där han kanske peakar. Och det syns ju verkligen att han är på sin topp. Mm. Och Joshua Tree vann på en världstid. Verkligen, en riktig slugger. Och man ser kanske också på typen att han har kanske något år till innan han liksom är på topp och får öppna riktiga frekvenserna i benen. Han är väldigt stor och alltså, ser väldigt stor ut i alla fall och rejäl. Liksom. Och jag förstår att Basir vill vänta ett år innan han ställer ut mot de bästa i världen. Och nu som sagt tar vi sikte mot ett nytt storlopp. Följande rubriker gäller för dagens program. Svenska storstjärnan Hail Mary kastas rakt in i hetluften i Prix de Bourgogne. Han möter då dessutom två stycken elitloppsvinnare och vi har tagit pulsen på Gabriel Gelormini som kör Onek. Lindqvists lista, ja, den här veckan så listar han de bästa Prix d'Amérique-vinnarna. Och Tony Ryttar, han är nere på fransk mark och gästar oss därifrån bland med en tur ute på Grosbois. Samma tur det får vinnarna i vår VIP-resa till Prix d'Amérique. Det finns en möjlighet att åka ner och följa storloppet på plats. En VIP-resa för två alltså. Ja, som ni förstår, ett fullmatat program även denna vecka till er. Nu börjar vi med storloppet Prix de Bourgogne, alltså nyårsafton är det som gäller. Och Fredrik, det här loppet är ett lopp över medeldistans. Ja, för oss svenskar så kan vi känna igen oss lite mer när det blir de här förutsättningarna med bilstart och 2100 meter bara. Mm. Och ett fullt fält är det som gäller, det är 18 hästar in. Vad tycker du om de som går ut och startar här då? Ett väldigt starkt fält. De två favoriterna till Prix d'Amérique, Idaude Tillard och Salmoteur är inte med. Men alla egentligen som man liksom kan räkna bakom de två i Prix d'Amérique nu är ju med här och ska slåss. Så förväntat högklass och så blev det också. Verkligen. Och ju närmare vi kommer Prix d'Amérique nu, ju liksom närmare toppformen kommer alla hästar. Men det kanske också blir viktigare för vissa att kanske köra lite mer preparé om man nu är klar för Prix d'Amérique. Mm. Så att det är många liksom dimensioner i det här loppet. Vissa vill ge allt för att det är kanske sista chansen för dem att ta en plats i Prix d'Amérique eller kanske deras chans att ta en plats. Och för många andra kanske bara ett lopp att få lite fart i benen. Mm. Mycket att väga in för oss och för oss svenskar så hoppas vi ju såklart lite extra, Tony, på en svensk segrare i Hail Mary. Det är svårare än vad man tror att vinna Prix de Bourgogne och genom tiden har endast tre hästar klarat av det. Fyra om man räknar med Propulsion som var först i mål men senare fick avstå segern till förmån för Bold Eagle. Däremot så har två svenska kuskar vunnit loppet och båda av dem finns med i år. Förutom Hail Mary så är jag mest nyfiken på Ampimede Essen som har gjort det riktigt bra i de två föregående B-loppen och det kan vara hennes tur den här gången. En som jag tror är glad över att Saint-Moteur matchas hemma i Sverige är Romain Derieux. För då har det blivit med att Björn tog bort honom då i den sista anmälningen så blev Gomboy garanterad framspår och det tror jag betyder mycket för honom.
Både Husard de Landré och Hokkaido Gel är redan inkvalade, startar från bakspår, så där kan kuskarna köra preparé bäst de vill. Jean-Michel Basile säger att fjolårsvinnaren Hocker Berry kommer att gå med skor runt om och därför inte kommer att kunna vara med och tävla om, ja, om det den här gången. Så räknar med att det kanske blir en explosion i Prix d'Amérique sen när han får gå barfota runt om för första gången igen. En som däremot gillar att gå barfota är årets elitloppsvinnare Honeck. Det var i Pont-Château på trav häromkvällen och det var blåsigt värre. Men jag fick en liten pratstund, drog upp mobiltelefonen och så med Gabriele Gellormi som faktiskt har vunnit Prix de Bourgogne två gånger. Gabi, tu as gagné le prix de Bourgogne deux fois. Ça veut dire quoi pour ta cette course? Bah, c'est. Ça veut dire qu'on s'approche du grand jour. Voilà, c'est la troisième épreuve. Donc, j'ai eu de la chance d'être associé à des chevaux qui aimaient bien les parcours de vitesse. Cook Style, Billy. Donc, là, dimanche, c'est le cas de Neck. Voilà, je pense, en plus, regardons un peu les partants, les forfaits, quoi. Il n'y a pas encore les partants, mais il y a des bons chevaux qui ne courent pas. Donc je pense que ça peut être son jour, ouais. Ouais, la dernière fois, qu'est-ce que tu as été dans ce rennes, dans la Bourbonnais? Le cheval, il court bien. Il court bien, il était ferré. On sait que quand il est ferré, il ne fait pas ses valeurs, il travaille. Donc voilà, il a fait un bon travail, c'était ce qu'il fallait. Mais cette fois, il est définitif compétitif pour les victoires? Oh bah oui, il est déféré des 4, donc il aura le débouchoir avec les œillères. Et il faut espérer dans un bon numéro. Ja, men tack så mycket för det, Tony. Intressanta funderingar och intressant att höra Gelomini. Vad tänker du kring Onek? Jag tänker att det ska bli väldigt kul att se honom här nu. Vi såg ju honom i elitloppet och det är uppenbart att han kanske gillar de här lite korta distanserna snarare än de här längre loppen med voltstart. Sen om innerspår bakom bilen är optimala, jag vet inte. Det finns alltid risker med innerspår, men hästen är ju väldigt snabb liksom och så här, och måste vara nöjda med spår 1 nu när det liksom är preparerat, det är barfota och helstängt och allt det här. Ja, och dels elitloppet, sen också elitcircuitfinalen där han ju verkligen imponerade. Ja, och han har ju gått väldigt bra alltså, nere på Vincennes också just med bilstart och 2-1 tidigare. Så det verkar verkligen vara favoritförutsättningar och vi kan nog förvänta oss en väldigt bra insats här. Är det en av dem som är favoriter för dig att vinna det här loppet? Ja, men efter spåren tycker jag nog det. Det är Ampia med SM tycker jag som står till för att göra en riktigt bra prestation och kanske också slåss om segern. Och sen är det Honecta från spår 1. Det är de jag tycker känns hetast när jag väger in alla parametrar med några andra som är klara, några som kanske preparé och kanske så här. Så de två känns verkligen som två hästar som går för att vinna just det här loppet. Mm. Vad tycker du vi kan ha för förväntningar då på Hail Mary? Jag vet, alltså vi vet ju hur bra han är. Mm. Så att, är man så bra som han är, då finns ju alltid lite förväntningar. Men sen är det så här, han gör lite comeback och det är första starten är i Paris och så här. Så att jag vet liksom inte vad man kan förvänta sig av honom, förutom att han är otroligt bra till och världseliten och sådär. Så att, nej, men det är svårt. Han är svårbedömd. Ska vi kolla med ägarkretsen istället då kanske? Låter väldigt bra. Mm. Medias Tapana, vi undrar ju såklart hur det känns nu då inför att hästen ska debutera nere på Kolstybon och vad ni har för förväntningar och för förhoppningar. Ja, framförallt så ska det bli så otroligt roligt att få se Hail Mary på Vincennes. Mm. Det ska bli jättekul. Vi har inte varit där med Hail tidigare så att vi vet inte riktigt vad vi har att liksom vänta oss. Det kan bli ett steg framåt eller så blir det pannkaka. Men jag hoppas på att det blir ett steg framåt om man säger så. Ja men verkligen. Nu är det ju ett tag sedan hästen var ute och startade. Hur har uppladdningen inför det här varit? Ja men det har varit bra. Träningsrapporterna har varit bra. Liksom. Vi försökte vara hemma ganska mycket eller sent om man säger så och träna på så mycket som det är möjligt i sanden. Och det har gått jättebra. Han är väldigt hingstig och så hästen. Så lite mer attityd har vi fått det och säga med. Och sen så är det lite andra träningsförutsättningar i Paris då. Så att, men det känns som formen är där. Så att vi får se hur vi får se i loppet hur liksom, det blir. Där man får ju mer svar på nyårsafton. Så att, ja, men det ska bli jättekul. Jag hoppas verkligen att Hale tycker om det här sättet att träna på också.
Nu är det lite annorlunda från Sandel, så jag hoppas och önskar att det blir positivt, om man säger så. Ja, men det förstår jag. Och nu när man tittar på det här B-loppet, om man jämför lite med de övriga, det går trots allt över medeldistans. Jag antar att det känns som en bra start att åtminstone börja på den distansen. Ja, det är klart att det gör det. Alltså, 2-1 och bil känns ju såklart som en bra sätt att starta det här på. Sen blir det skor fram. Sen blir det skor fram också, så att det blir lite försiktigare, om man säger så, i balansen. Men det ska bli jättekul. Vad har du för känsla sen när den kanske vankas lite längre distanser? Det är ju trots allt ett tag sedan han var ute på lång distans. Det var väl, vi får blicka tillbaka mot derbyt då. Ja, precis. Det var ju så att det var något år där han blev omsprungen där på Åby. Och på Valla också i lite längre lopp. Och då pratades det om att Haley är en sprinterhäst och så vidare. Men jag tror ju att det var just det året där Haley hade lite problem. Det var ju samma år som vi kom tvåa i elitloppet. Jag vet inte. Jag tror att Haley kommer fixa det här i Paris. På både liksom, lite kortare distans och längre. Så, men det är som sagt... Det är lite svårt. Det är nedförsbackar och uppförsbackar. Man vet inte hur hästen trivs med det. Så att det ska bli jättekul att se nu på nyårsafton hur han tar det här första loppet. Sen kan man ju sikta vågen och vara lite mer taxi framöver kanske. Men du, hur kommer det bli för dig då och kretsen att komma ner där och på nyårsafton åka ut till Vincennes och vara med runt hela det här stora loppet? Ja, men det ska bli så otroligt roligt att få möta vilket startfält också. Det är på nyårsafton. Det ska bli jättekul att åka till Paris och se loppet. Och sen har vi är 20 kompisar som har redan planerat Prix d'Amérique också. Så vi får se hur det blir. Men det ska bli jättekul. Vi ser verkligen fram emot det här. Man kan aldrig räkna bort Hail Mary. Jag hoppas och håller alla tummar och tår och allt för att det ska gå bra. För att jag tror att det kommer bli en väldigt bra vinter här för oss. Det är vi många som gör och vi önskar dig och kretsen kring hästen stort lycka till och hoppas att det blir en riktigt häftig upplevelse nu. Jajamän, tack så mycket. Ja, Prix d'Amérique rycker allt närmare, Anders. Det är månaden kvar ungefär nu och du ska få lista den här veckan de häftigaste Prix d'Amérique-vinnarna genom din karriär och börja med tredjeplatsen, Maharaja. Maharaja var ju en fantastiskt bra häst alltså. Och han gjorde ju 4 försök och sen så fick han vinna sista gången. Det var ju speciellt roligt för då hade vi ju inte haft en svensk vinnare sedan Ina Scott och hon vann 95 och vi hade Quinnell 93. Sen fick han ju segern i efterhand Giant Neo, men det var väl inte så att man fick fira på plats. Det var en enormt härlig känsla. Det finns många bra hästar som har vunnit Prix d'Amérique, men just den känslan när Maradja äntligen fick vinna och vi fick fira med svensk seger, det är oförglömligt. Det är ju givetvis så att det är några tunga namn på din lista och andra platsen är inget undantag, utan där hittar vi såklart Ready Cash. Ready Cash är ju verkligen en favorit för mig. Jag tror ju att det är den snabbaste häst som har funnits i travhistorien. Hade han fått starta ett lopp med passgångare så hade han kanske gått en 6-tid. Otroligt snabb häst. Och 2-7 som var Prix d'Amérique var kanske inte hans favoritdistans. Han var nog kanske hellre snabbare. Han hade ju ett aver, han tävlade aldrig utanför Frankrike. Men det var en enorm häst och när han vann... Det var så rättvist han fick vinna, för det var ju Frankrikes bästa häst under många år. Och så slutligen då på första platsen, Anders. Varen. Ja, Varen, vilken häst. Alltså, jag hade ju förmånen till och med få köra lite snabbjobb med han. Han tävlade i jättemånga länder. Första Prix d'Amérique han fick var ju väldigt speciellt. För att då gjorde Jean-Paul Minucci bort sig när han skulle starta, för att det hade blivit 2 omstarter, han skulle korta tömmarna och tappade jättemycket. Ändå var han 3 efter ett riktigt knäckalopp. De flesta hästar, det var bara ens andra lopp på Vincennes bara. De som får ett sånt lopp, de reser sig sällan. Men han reste sig, vann Prix d'Amérique 2 år i rad och startade
över hela världen. Han var i Amerika, han var i Europa på många banor. Vilken häst, så att den är väldigt nära mitt hjärta, och segrarna med varandra, de firades ordentligt, det ska ni veta. Ja, vilken lista du, var den svårkomponerad? Nej, det var det ju inte, men det är ju väldigt många tunga namn som jag nämnde, Queen L, Ina Scott. Moneymaker fick inte plats. Det är ju också en häst som är någonting utöver det vanliga. Orasi, massa franska hästar, men jag är ju lite partisk i mål. Så. Men det blev ju en häst från Italien, en från Frankrike, en från Sverige i alla fall. Ja, det kanske inte var Ren, men han har i alla fall samma färg, Kito Turgå, som är mitt dragdjur idag. Det var väldigt roligt att se Criterium Continental och Joshua Tree, Jean-Michel Bergis stora fantastiska häst som satte nytt banrekord på Vincennes för fyraåringar när han travade 1.09,8 joggandes med allting kvar, som han själv sa. Lite tråkigt att han tackade nej till Prix d'Amérique, men det hade ju varit en häst man gärna hade velat se. Fantastiskt att titta på. Men jag tycker vi får inte glömma bort tvåan och trean i det loppet också. Tvåan var ju Josh Power, Goan Boys lillebror, som gjorde det hårt och drog tåget i toppen av uppförsbacken. Och den som var trea i mål gjorde ett fantastiskt lopp. Stoet Just Love You har tidigare bara kört på rulle, och man har bara kört till slut. Nu fick de trycka sig till ledningen mot Joshua Tree. Gick ju hårt i uppförsbacken och höll strålande bra. Det där stoet, det är någonting att titta på i framtiden. Jag såg i en fransk läsarundersökning online att 50% tyckte att Jean-Michel Bergis gjorde rätt som låter Joshua Tree stå över Prix d'Amérique. 20% ville däremot gärna se honom direkt nu efter nyår. Men huvuduppgiften för Bergis fina fyraåring, det blir Sulky World Cup Prix Bold Eagle då för femåringar efter nyår, dagen före Prix d'Amérique. I de franska förtids spelen så är Ida Odutier favorit före San Motör. Ja, men låt oss fundera kring de där förtidsoddsen då. Vi hör från Tony att nere i Frankrike så är det Ida Odutier och det är San Motör. Är du överraskad över att San Motör är där bakom hemmafavoriten? Ja, kanske. Fransmännen brukar verkligen lyfta upp sina egna såklart. Mm. Och det här är ju tecken på att de kanske har blivit lite rädda för Samotör. Mm. De skulle säkert aldrig erkänna om man frågar dem. Men oddsen talar ändå för att de kanske är lite rädda ändå. Ja, just när de sätter oddsen måste de ju använda rätt mycket av huvudet så att säga, och inte så mycket hjärta. Exakt. Spelet på Ida Odutier är väl med hjärtat och sen som huvudet på Samotör kanske. Mm. Vad tänker du i nuläget då? Vi har ju följt upp förtidsoddsen här längs vägen. Vad känner du i nuläget? Ja, och segern har vi nämnt flera gånger. Den står ju mellan liksom Ida Odutier och Samotör. Det är ju liksom, någon av dem kommer ju vinna om det inte någon oförutsett händer. Tror jag, och det tror ju också många andra. Jag gillar verkligen Ida Odutier, har tagit honom till mig. Men Samotör, alltså hans kapacitet som han har visat. Jag har svårt att tro att Ida Odutier ska ha en högre högsta nivå än Samotör. Han kanske har det, men i så fall är den inte mycket högre. Mm. Så att jag håller dem som ganska lika. Kanske att jag är färgad, men nej. Så att jag tycker att Samotör står 5 gånger pengar som vinnare. Ida Odutier 3,50 just nu hos ATG. Jag tycker att de ungefär ses med jämnbördig chans kanske på förhand. Samotör kanske är med lite fördel. Så att 5 gånger på honom tycker jag är mycket bättre än 3,5. Så det är bästa vinnarspelet i nuläget tycker jag? Ja, absolut. Så att sen bakom där kan man börja fundera nu på platsspelen. Alltså vem tror man kan slåss där bakom? Vi har nämnt tidigare programmet hästar som Husöder, Landré, Hokado GL, Ampia med SM slåss där bakom. Hail Mary kanske dyker upp som en bubblar också för många. Så det är där man ska leta tycker jag. Och kanske de hästar man ska kolla på i det här sista B-loppen här nu och loppen inför här nu. Ja, för här lär man ju få lite intressanta svar. Hokado GL till exempel lär bli intressant att se. Ja, verkligen. Han ska bli väldigt kul att se på söndag just för att han är väldigt bra på 2-1 också. Han är väldigt speedig. Mm. Alltså jämfört med Husado Landré som är en sån ångvält som kan gå liksom hög fart hela vägen och liksom håller farten in i mål, så är Hokado GL mer en sån som ska smygas. Kanske mer en sån som jag ser som en rolig skräll eftersom man kör lite på chans och kan man alltid spurta vast. Men vilket är det roligaste outsiderburet i nuläget för dig då, om man ser till oddsen bakom de två stora favoriterna? Då tycker jag faktiskt att det är Hokado GL. Jag tycker Ampia med SM har ju bra chans att vara där bakom, men hon är också påpassad. Framförallt kanske efter avslutning förra året i Prix d'Amérique då hon spurtade sylvast. Så därför tycker jag oddsen mer Hokado GL
Och jag tror att han kommer få ett fint preparerat lopp. Han är klar också, så han kommer få ett fint preparerat lopp här på söndag. Så jag tror att han kommer bli intressant som platsspelare på Patrik. Tanken kanske platsspelare på Hokkaido Yale då och vinnarspelare på San Motör. Det är läget i alla fall när vi synar förtiden med Lindman. V75 på Romme. Très compliqué à trouver les gagnants, mais si on commence avec la première course de V75, le favori Aifan. Nu har det blivit dags för tittartävlingen och hela vägen fram till Prix de Belgique kan ni vara med och tävla tillsammans med Travronden och det franska travförbundet. Och i potten, Tony, ligger inte vad som helst utan en VIP-resa ner till Prix d'Amérique. Förutom flyg, hotell och ett besök på Vincennes under Prix d'Amérique-dagen med middag för två så får man följa med mig hit till hästarnas eget groa. Denna fantastiska träningsanläggning strax utanför Paris där 1500 hästar vässar formen inför vintermeetingen. Allt ni behöver göra är att svara på den här veckans tittarfråga. Ja, men precis, Tony. Det man behöver veta är vem av dessa tränare som har vunnit Prix d'Amérique, Elitloppet och Hambletonian. Ett Jean-Michel Basir, Krystig och Johansson, två Stefan Tarsan Melander. Maila in svaret till frankrike@travronden.se. Och har ni varit med tidigare i de tidigare tävlingarna så kan ni maila in igen för ytterligare en chans då att vinna den där VIP-resan. Ja, häftigt. Det där är en resa som jag tror många hade gillat. Verkligen. Gillar man trav, då kommer man älska den här resan. Det är en häftig upplevelse att vara nere på plats, eller hur, Fredrik? Absolut. Mm. Jag var nere en gång under Prix d'Amérique, bara en gång, som travälskare. Bowl Eagle fick jag se då. Det kommer man ju aldrig glömma. Fick också äran att träna lite hästar på Groba, vilket också var helt fantastiskt. Häftigt. Du, vi ser fram emot Prix de Bourgogne nu och sen så är det Prix de Belgique som gäller därefter sen. Mm. Väldigt många spännande topplopp här nu under januari och slutet av året, såklart. Mm, det ser vi fram emot. Äntligen Frankrike är tillbaka den 12 januari när det är dags för Prix de Belgique alltså. Och 14 januari går det där loppet. Men nu först ser vi fram emot nyårsafton.